Tjena kompisar, välkomna tillbaka till en ny vlogg här i New York City. Det är nämligen så att jag startar den vloggen en asskev tid. Klockan är 18:11. Imorgon, det här är Memorial Weekend, vilket är en jättestor grej här i USA. Det är en holiday där många åker ut i Hamptons för att fira. Så många av våra kompisar är i Hamptons nu för att fira Memorial Weekend. Och vi blev spontant medbjudna av våra kompisar att bo hos dem nu i Hamptons över helgen. Och mina naglar ser för jävliga ut och min pedikyr är kaos. Verkligen Ilans problem. Men jag tänkte att då ska vi göra lite mani och petti. Så jag tänker att det är planen nu. Det är jättevarmt ute, det är liksom 23 grader, det är bara en härlig härlig sommardag. Jag ser likblek ut, så det blir väl att busa idag. Jag bokade bara det här stället snabbt som satan, för att det här ligger jättenära mig. Så jag ska fixa här. Jag vet inte alls vad jag vill göra för färg. För genet, först tänkte jag vitt. Jag vet inte varför, jag gillar egentligen inte vita naglar. Jag bara fick fram det. Sen nu ångrar jag mig, jag tror att jag vill göra någon rosa. Men när det är så här mycket färger, då vet jag liksom inte riktigt var jag ska börja. Jag måste ju matcha med mina tår. Och kolla vad gullig lilla hunden. Jag tror typ ljusrosa, lite så här Barbie rosa, men ändå lite ljusare. Så jag tror typ den. Frågan är om jag ser blek ut, men jag ska ju busa lite så jag kommer ju vara bränd. Nu känns det som att jag är med i en film. Jag har massagestolen som masserar mig över hela kroppen. Jag ska ringa Patrick. Oj, jag skakar. Patrick och jag har ringt om varandra typ 4 dagar i rad nu. Och så ska de ta hand om mina fötter. Alltså det är så skönt att ta hand om fötterna. Nu drar vi! Woo! Nu var jag köpte med kaffe. Och nu hoppar vi in i Uben. Och nu drar vi mot Hamptons baby. Yay. You look cute. Jag gillar din nya topp. Du ser verkligen ut som en liten supermodell. Okej, okay, ställ bara, det här är jag. Vänta nu, jag kör. Huge fucking hater right now. What the hell are people doing when they order black iced coffee? Like literally, who the fuck do you think you are? Do you want to call Yolanda Hadid? Because I will, bitch. When I see someone order a black iced coffee, this is my face. Like, I'm like walking into the coffee shop, like smiling, because that's me. And then the person in front of me is like, the black iced coffee was plain, no. Alltså literally det stället. Gud vad du är fräsch, alltså, du lyser, ser du? Du har ett sånt glow. Nu ska vi åka. Nu kaffe. Det här ska bli så spännande. Svart. Vi ska på ett jättefint hus i Montauk, så det här blir så kul. Nu ska vi hänga med. Det blir verkligen spontant. Alltså det här är så spontant. Vi har inte menat. Och vi ska ta tåget dit. För att, hur lång tid tar tåget? I don't know. 3 timmar. Okej, okay, men det är lugnt. Men det kommer jättemycket trafik. Vi har AirPods. Nu skrev ju han att de inte ens har hittat loggat. Oh no. De gick ut igår. Alltså de här människorna är galna. De är galna. De är galna. Alltså det är en galen paninivå. Ja, de är galna. I liksom fest. I fest, ja. Men de är väldigt snälla. Så det är ju väldigt bra. De är elaka människor. Okej, nu drar vi. De är supersnälla. Ja, de är supersnälla. Of course. Nu drar vi. Alltså, boss. Boss. Bossen. Bossen. Alltså, det är intärt. Det är intärt skämt. Här är då Penn Station. Eller vänta. Jo. Penn Station ligger liksom vid Madison Square Garden. Vilket jag aldrig har tänkt på innan. Nu har vi satt oss här på Saros. Jag ska köpa en croissant att ta med på the roadtrip. Och sen så har de bara massa så här bakelser. Här sitter Estelle. Vi väntar på Mickey. Vems? Vi är på Saros. Det var ju ett där vi ska ta lunch. Jättesnyggt också. Ja, kolla.
Vi ska i alla fall äta lunch på det stället. Jag ska äta lunch. Micke, vad skickade du där med Dads den här lunchen som jag sa att du skulle käka? Vad skickade du i sms? Gurneys. Nej, jag fick säga på... Nej, Durias. Är det där vi ska äta lunch? Ja. Men de är så nice. Sex, lies and scandal never take a vacation. Instead, they take the Long Island Expressway and head east to the Hamptons. Nu får ni en inside på en gruppchat. Så här skrev de. Vi är officiellt framme! Och vi köpte faktiskt med oss en present till dem. Som tack för att vi får bo hos dem. Och nu ska vi svira om när vi kommer hem. Vi fixar oss på tåget, vi har alla sminkat oss. Och nu ska vi bara hem, byta om. Och sen så ska vi äta lunch. Vi ska kissa! Alltså, vi kunde inte kissa på tåget för det var... Alltså det var inget toapapper och det var äckliga toaletter. Väldigt nedkissat bara. Jag ångrar typ att det inte som man gör. Var, nej, alltså, fy fan. Så nu ska vi... Jag kommer inte ångra när jag väl kissar. Det kommer bara... Och jag vet inte, jag tror inte att jag kommer filma killarna. För jag tror inte att de är bekväma med det. Så att ni vet. Så ni vet. Oj, men är det här huset? Ja, det är här står Estelle i badrummet och bara njuter. Vi ska göra oss redo för lunch. Ja, och kolla utsikten från badrummet. Hur såg ni det på champagne? Ja, nu blir det champagne. Nu jävla blir det champagne. Nu är vi framme. Vi har fått ställe som heter Dudley. Så klipp in det här. Det är jättefint. Vi har ställt in rosé. Nu ska bara dricka och äta lunch. Kolla på det här, alltså det är så vibe. Man drar ju. Alltså det är gruppbild. Oh, you gotta get the basic fish back. Lite calamari, lite vattenmelonsallad och lite lobstersallad. Han ligger in där. Men vi är i Icon. Skål! Skål! Du har inget på smaker, det var jättetrevligt. Ja, det är så otrevligt. Att du tog det där var väldigt otippat, eller? Att du tog det där. Du har ingen drink, du har bara bil eller det här. Det är så gott och du skiner. Alltså det är så mycket mat nu, vi har calamari, vi har melonsallad, fisk, majs, lobster rolls, chicken tenders, alltså det är mycket med mat nu. Och rosé, massor av rosé. Kolla vad härligt, rosé, tequila, dompa, det låter så jävla tunt ut. Kolla, sen kolla på det här. Skål för livet, skål. Hello. Hello, hello, hello. Lite champagne, lite drink, skål. Det här är livet, kolla på den här utsikten. Jag har inte börjat än, men det är väldigt tidigt. Det börjar tidigt väl. Vi har börjat tidigt, här är det inga ens jättefolk. Men det är fett. Alltså det är dags, alltså dagsfest är det mest fint. Det är riktigt trevligt. Ja. Man kan se personerna och man kan se personerna och man kan prata med dem. Man kan get a different connection for it. Vad menar du då? Vi tog precis ett morgondopp här. Alla på sig sina Surf Lodge hoodies. Och alltså det var helt magiskt. Alltså det var helt magiskt. Vi alla matchande. Men det var, alltså det är inte en enda kotta här. Vi badade alla topless. Alltså helt näck förutom trosor. Och det var som en dröm. Oj, kan vi inte bara sitta mitt i? Här
Alltså kolla vår utsikt här, det vi sitter och tittar på. Det är så lugn. Det är helt vindstilla och det här är by the way huset vi bor i. Jättemysigt. Och nu ska vi snart på lunch och sen ska vi ha dagsfesta. Ah, shit. Vi sa det, jag sa det faktiskt, det att det här minnet kommer man leva på länge. Det här är ett av mina absolut favoritminnen med tjejerna. Vem kommer? Vem är det? Är det Mickey? Jag vet inte. Ja, det är Mickey. Ska se vad hon har med sig för någonting. Det är lite Paradise Hotel vibes här nu. Okay. Och jag måste bara berätta. Hej, sexy. De andra, vi kom tillbaka från poolen. Eller från vattnet. Eller nej, vi kom upp i morse från vår frukost. Ja. Och de sitter klockan 10 på morgonen och dricker orange juice. De dricker mimosas. Nej men folk är galna. Alltså det var inte ens, de inte ens mimosas, det var vodka. Jag bara, you're crazy. De bara, we're here to party. Vad sa du Estelle? Vad sa du Estelle? Sök hjälp. Estelle är så roligast när hon är lite såhär bak, som ligger så ynklig, men så kommer hon med såhär klockrena kommentarer. Och jag och Micke har någon såhär energi som jag vet inte vart den kommer ifrån liksom. Alltså det är såhär, jag är taggad på ett glas av rosé redan liksom. Jag har också ganska taggad, men jag tror det är för att vi inte drack som, alltså. Skulle du säga att vi inte drack mycket igår då? Nej men jag skulle säga att vi drack inte mycket, vi drack bara hela dagen. Okej, okay, peace out. Vi hörs när vi fixar det. Hejdå. Jag zoomar in. Ja, bra. Okej, hej Louise. Hej. Klockan är 1:35 och vi dricker med Spring Angel Rosé med den sjukaste utsikten. Tjejerna är så jävla snygga. Vi ska äta lunch på samma ställe som igår för att det var så gott och trevligt. Och sen har vi bott på Surf Lodge igen. Och vad heter det? Purple Machine. Är det Purple Machine som DJ? Ja. Purple Disco. Purple Disco. Det är så jävla kul. Vi är så taggade. Det här är dagens lilla outfit. Väldigt Hamptons. Så. Och sen så har jag mina nya Aqua Zura klackar som är supersöta. Och sen ska jag med lilla rosa väska. Och sen så ska vi bara ha en pangdag. Ja. Alltså det kommer bara bli underbart. Jag fattar verkligen inte varför du filmar. De har ingen aning. Du satt och skrattade och bara, vi måste berätta varför du filmar. Ja men. Det är jättekul för att jag bara njuter av varenda sekund av den här resan, bara njuter jag. Och det här är, alltså det kan liksom inte bli bättre, eller vi blir inte bättre så. Hello cutie! Hey. Vad sa du? Ah, bubbe, bubbelida. Hej snyggingar! Och det här är by the way huset, jag glömde att visa men ni kan se lite sneak peek. Det är super nice. Det bästa är utsikten. They're all like, whoa, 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 whoa. Mixed with Michelle, so we're going to get all this Michelle. That deal, let's go. Den här presenten fick de av oss. Här ser man i alla fall att vi var på Purple Disco igår. Eller Purple Disco Machine. Kolla vad härligt. Wow. Bye, my mamma. Hej då. Hej då. Love you Hamptons. Skoj. Hola amigos. Förlåt, jag har precis kollat på en video. En intervju med Rosalía och hennes pojkvän. Alltså hon är ju en ikon, alltså en ikon. Jag är ju tillbaka från Hamptons som ni kan se. Mina blommor idag, där jag vet att jag ska ta hand om det, men jag sparar det till en vlogg för jag vet att ni tycker att det är kul. Eller jag tror att jag tycker att det är roligare än vad ni tycker. Men alltså Hamptons var så fruktansvärt kul. Alltså vi hade så roligt tillsammans.
Det är en av mina absolut favoritminnen med tjejerna. Alltså vi hade otroligt otroligt kul. Och de här killarna är jätteroliga. Alltså vi hade verkligen, jag skrattade så mycket. De är jätteroliga. Och den helgen var bara sjuk. Det var verkligen bara så otroligt otroligt roligt. Och vi stod ju precis bredvid Purple Disco Machine. Och alltså han var så bra. Han var så bra. Vi alla tjejer tycker om honom som DJ jättemycket. Så att det var väldigt random att vi bara stod där. Och alltså det var som vibe när han spelade. Det var liksom magiskt väder. Det var jättevarmt och att så här, vi gick ner och hade lite skinny dipping. Och vi, alltså morgondopp. Vi åt jättegod mat. Alltså det var så kul. Och nu har jag ju 2 veckor kvar här i New York. Så att nu ska jag bara vlogga en massa. Jag ska starta en vloggvecka imorgon. Jag sa att jag ska vänta tills jag har fått 85 000 prenumeranter, men vet ni vad? Jag bryr mig inte så mycket om hur många som prenumererar. Det är jättekul att ni tittar. Men jag vloggar ju för min egen skull. Så att även om det är kul att sätta upp mål, så vill ju jag göra en vloggvecka för att jag tycker att det är kul. Och inte för att det ska vara ett visst antal som tittar. Så att vill man prenumerera får man jättegärna göra det. Vill man inte göra det behöver man absolut inte göra det. Men jag tänkte att jag ska starta en vloggvecka imorgon. Och ni får ju självklart prenumerera, det är jättekul. Det jag menade bara var att eftersom jag tycker det är så roligt, så spelar det egentligen ingen roll vad det är för siffror. Men hörni, tack så jättemycket för att ni tittat på den här Hamptons-vloggen. Vi ses igen i nästa som kommer vara en vanlig New York-vlogg. Men vem vet, det händer mycket nu varje dag. Så att det kommer vara mycket roliga grejer. Vi kommer snacka, vi kommer hänga. Vi kommer ha en fantastisk start på den här sommaren. Så nu kör vi. Ha en fin dag, fin morgon, fin kväll, vad ni än gör. Puss och kram!